god eftermiddag. Jaha, mina vänner. Jag kommer att fortsätta idag min vandring genom uppenbarelseboken. Den bok som i alla fall inger hopp i mig. Därför att jag vet att en dag så kommer ondskan att för alltid besegras och försvinna från den här planeten. Och jag kan väl säga att jag känner ofta att kom snart Herre, rensa ur den här ondskan som finns i den här världen. Men jag vet att Gud har sin tidplan och han kommer att följa den tidplanen. Han vill inte att så många ska gå förlorade som skulle gå förlorade om Jesus kom idag. Satan har världen i sitt grepp. Satan är världens härskare. Och jag kommer nu att gå in på aktörerna i slutstriden mellan Jesus och ondskans krafter. Och det är naturligtvis Satan och hans demoner. Som jag kommer göra två videos av. Den här är den första. Och jag kommer också prata om antikrist. Och den falske profeten. Och jag kommer att berätta för er vad Bibeln säger om vad som väntar dem. Till antikristarna hör också alla som har förskjutit Jesus Kristus som sin frälsare. Som lever i världen här. Och de kommer att gå samma väg som de här herrarna kommer att göra. Jag kommer till det senare. Nu kommer ju då den slutliga vreden från Gud att släppas loss på jorden genom den sjunde trumpeten. Och den sjunde trumpeten inleder skåldomarna. Som då är de slutliga domarna som Gud har genomför över världen. Jag ska ta och läsa uppenbarelseboken 11:15 före. Den sjunde ängeln blåste i sin trumpet och starka röster hördes från himlen. De sa, kungamakten över världen tillhör nu vår Herre och hans mode och han ska reagera i all evighet. Och den här sjunde trumpeten pratade jag lite grann om i förra videon. Den inleder då som jag sa skåldomarna. Och skåldomarna kan man läsa om då i uppenbarelseboken 15:1-8. Jag såg ett annat stort och förunderligt tecken i himlen. Sju änglar med de sju sista plågorna. I och med dem kommer nämligen Guds vrede att vara slut. Sedan såg jag något som liknade ett hav av glas blandat med eld. På det stod alla de som hade segrat över odjuret och dess bild och talet för dess namn. Alla höll de Guds harpor i sina händer och de sjöng Guds tjänare, Moses sång och Lammets sång. Stora och förunderliga är dina gärningar, Herre Gud, allsmäktig. Du är rättfärdig och sann i allt du gör. Du folkens kung, vem skulle inte frukta dig, Herre, och prisa ditt namn? Du ensam är helig. Allt folk ska komma och tillbe dig för din rättfärdighet har blivit uppenbar. Sedan såg jag hur templet i himlen, förbundstecknets tält, öppnades. Och från templet kom de sju änglar som hade med sig de sju plågorna. De var klädda i skinande vitt linne och hade guldbälten över bröstet. En av de fyra levande varelserna räckte de sju änglarna varsin skål av guld. Fylld av Guds vrede, vreden från honom som lever i all evighet. Templet fylldes då av rök från Guds härlighet och kraft. Och ingen kunde gå in där förrän de sju plågorna från de sju änglarna var över. Jag fortsätter med uppenbarelseboken 16:1-19.
Jag hörde nu en stark röst från hemlet, templet, säga till de sju änglarna: gå och töm de sju skålarna med Guds vrede över jorden. Då gick den första ängeln bort och tömde sin skål över jorden. Och onda och plågsamma bölder slog upp på de människor som bar odjurets märke och tillbad dess bild. Den andra ängeln tömde sin skål över havet. Vattnet blev då som blodet från en död människa, och allt som levde i havet dog. Den tredje ängeln tömde sin skål över floderna och vattenkällorna, och även de förvandlades till blod. Sedan hörde jag vattnets ängel säga: rättfärdig är du som är och som var, du helige som fällt denna dom. De har utgjutit det heligas och profeternas blod. Därför har du gett dem blod att dricka som de har förtjänat. Och jag hörde altaret säga: ja, Herre Gud, allsmäktig, dina domar är sanna och rättfärdiga. Sedan tömde den fjärde ängeln sin skål över solen, och den fick tillåtelse att bränna människorna med eld. När de brändes av den våldsamma hettan förbannade de Gud som hade makt över sådana plågor, men ingen omvände sig och gav honom äran. Sedan tömde den femte ängeln sin skål över odjurets tron, och då täcktes hans rike av mörker. Människorna bet sönder sina tungor av smärta och förbannade himlens Gud för sina plågor och sina bölder, men de omvände sig inte från sina handlingar. Den sjätte ängeln tömde sin skål över den stora floden Eufrat, och den torkade ut så att vägen öppnades för kungarna från östern. Jag såg tre orena andar som liknade paddor komma fram ur drakens mun, ur odjurets mun och ur den falske profetens mun. Dessa är demoniska andar som kan utföra tecken, och de gick ut till världens alla kungar för att samla dem till strid på Guds den allsmäktiges stora dag. Se, jag kommer som en tjuv. Lycklig är den som håller sig vaken och har sina kläder färdiga, så han inte behöver gå naken och skämmas. Och de samlade dem på en plats som på hebreiska kallas Harmageddon. Till slut tömde den sjunde ängeln sin skål över luften. Då hördes en stark röst från tronen i templet, och den sa: det är gjort. Det blixtrade och mullrade av åska, och det blev en stor jordbävning som var så kraftig att ingen människa någonsin hade sett något liknande på jorden. Så väldig var den. Den stora staden delades i tre delar, och folkens städer störtade samman. Gud glömde inte det stora Babylon, utan han gav det bägaren med sin glödande vredesvin. Det föll också hagel på omkring 40 kilo från himlen ner på människorna. Och människorna hädade Gud för haglet, eftersom det var en sån fruktansvärd plåga. Uppenbarelseboken 16:1-19 plus 21. I de mellanliggande kapitlen då i Uppenbarelseboken 12-14 så såg Johannes flera tecken angående den kosmiska krigföringen i Uppenbarelseboken, alltså konflikten mellan Gud och Satan. Han såg källan till all synd, till all ondska, förföljelse och allt lidande som vi har här på jorden. Och han förstod varför den stora striden mellan Guds och Satans styrkor snart måste äga rum. I de här kapitlerna då avslöjas ondskans natur, och Satan uppenbaras i all sin ondska. I 12:1-6 så får läsaren en beskrivning av scenen, och jag ska ta och läsa den, de styckena för er. Sedan syntes ett tecken i himlen, en kvinna som var insvept i solen och hade månen under sina fötter och en krans av 12 stjärnor på sitt huvud.
Hon var gravid och ropade i sin vånda när födslovärkarna kom. Ett annat tecken syntes i himlen, en stor röd drake som hade 7 huvuden och 10 horn och 7 kronor på sina huvuden. Hans svans drog med sig en tredjedel av stjärnorna och slängde ner dem på jorden, och han stod framför kvinnan som skulle föda, så han kunde äta upp barnet när det föddes. Kvinnan födde nu en son som ska valla alla folk med en spira av järn, och barnet rycktes bort och fördes upp till Gud och hans tron. Kvinnan flydde sedan ut i öknen där Gud hade gjort ordningen plats åt henne, för att hon skulle ta som hand i 1260 dagar. Det här var alltså Uppenbarelseboken 12:1-6, och resten av kapitlet då 12:7-17 förstärker då olika delar av den grundläggande scen som har beskrivits. Sedan bröt ett krig ut i himlen. Mikael och hans änglar stred mot draken, och draken och hans änglar stred. Men draken förlorade slaget, och han och hans änglar tvingades ut ur himlen. Han, den stora draken, den gamla ormen som kallas djävulen eller Satan och som bedrar hela världen, kastades ner till jorden tillsammans med sina änglar. Sedan hörde jag en stark röst i himlen säga: nu tillhör frälsningen, kraften och riket vår Gud och makten hans smorde. Anklagaren, han som dag och natt anklagade våra trossyskon inför vår Gud, har nu kastats ner. Men de besegrade honom genom lammets blod och genom sina vittnesbörs ord, och de älskade inte sina liv utan kunde gå i döden. Jubla därför, ni himlar och alla ni himlarnas invånare. Men ve över jorden och havet, för djävulen har kommit ner till er. Och hans vrede är stor, eftersom han vet att han bara har en kort tid kvar. När draken märkte att han hade kastats ner till jorden förföljde han kvinnan som hade fött pojken, men hon fick vingarna av en stor örn så hon kunde fly ut i öknen, till den plats där hon skulle tas om hand och skyddas från draken under en tid, och en tid och två tider och en halv tid. Ormen sprutade nu en flod av vatten ur sin mun efter kvinnan för att strömmen skulle föra bort henne. Men jorden hjälpte kvinnan och öppnade sin mun och svalde floden som draken sprutat ut. Då blev draken rasande på kvinnan och gav sig ut för att kriga mot resten av hennes barn, mot alla de som håller Guds bud och har Jesu vittnesbörd. Ja, bilden av kriget mellan gott och ont, mellan Gud och Satan, återfinns i 12:1-6. Och i de följande tre sektionerna då, 12:7-12, 12:13-17 och kapitel 13, så utökas berättelsen om 12:1-6. Och precis som en symfoni, där den första satsen sätter temat och resten av satserna levererar variationer på temat, så de första verserna och de tre följande satserna ger då de här variationerna. Och scenerna fokuserar på tre karaktärer: draken, kvinnan och barnet. Den första scenen registrerar barnets födelse, alltså det som står i Uppenbarelseboken 12:1-6. Den andra belyser utvisningen av draken från himlen 12:7-12, när Satan då kastades ner till jorden. Och den tredje visar draken attackera kvinnan och hennes barn 12:13-17. Och som så noteras då i 12:17, eftersom han då insett Satan att han inte kunde få ner hela kyrkan som helhet, så inledde han då ett angrepp mot enskilda troende. Och det är därför vi troende är ständigt under attack från Satan. Han tröttnar aldrig på att angripa oss. Och inte många av de här detaljerna kan då spåras till specifika människor eller händelser, men används då för att skildra Guds seger över det onda och vårt behov av att lita på honom.
Intressant nog så valde Gud sitt som sitt mönster för att berätta den här historien ett gemensamt tema med andra religioners mytologi. En prins som är född, en inkräktare som vill döda prinsen, prinsen skyddas och inkräktaren dödas. En sån här liknande berättelse förekommer i den grekiska mytologin i berättelsen om Apollo och den egyptiska myten om Isis och Horus. En ledtråd för att förstå det här kapitlet är i den första fasen, vad John skulle beskriva som ett tecken. En bild om något med en djupare betydelse. Kvinnan här representerar mycket, mycket mer än en kvinna. Hon är avbildad som en övermänsklig figur, iklädd i solen och månen under fötterna. Hon hade också en segerkrona, en krona med 12 stjärnor. I Gamla testamentet så avbildas Israels nation som Guds hustru. Vi kan läsa om detta i Jesaja 54:5-6. Din skapare är din man, härskarornas herre är hans namn. Han är din befriare, Israels helige. Han som kallas hela jordens Gud. Herren ska kalla på dig igen, du övergivna och bedrövade kvinna, som gifte dig ung men blev förskjuten, säger din Gud. Jag läser också Jeremia 3:6-8. I kung Josias tid sa Herren till mig, har du sett vad det avfälliga Israel har gjort? Hon har gått upp på alla höga berg och in under alla grönskande träd och bedrivit otukt där. Jag trodde hon skulle vända tillbaka till mig efter att ha gjort allt detta, men hon kom aldrig tillbaka. Hennes trolösa syster Juda såg det. Jag såg att trots att jag hade skilt mig från det avfälliga Israel och gett henne ett skilsmässobrev för hennes otukts skull, skrämdes inte hennes trolösa syster Juda av det, utan hon gick också och bedrev otukt. Jag fortsätter med Hesekiel 16:32. Jeremia 31:32. Inte ett sådant förbund som jag ingick med deras förfäder när jag tog dem vid handen och förde dem ut ur Egypten. Det är förbund med mig som de bröt, trots att jag var deras herre, säger Herren. Och Hesekiel 16:32, som en äktenskapsbryterska har du tagit andra män istället för din egen man. Och slutligen då Hosea 2:16. Den dagen, säger Herren, ska du kalla mig min man istället för min Baal. Den här kvinnan representerar då det trogna folket i Israel som hade väntat på Messias som skulle födas bland dem. Och det här kan vi läsa om i Jesaja 9:6-7. Därför ett barn har fötts åt oss, en son är oss given. Väldet har lagts på hans axlar och han ska kallas underbar rådgivare, mäktig kung, evig fader, fridsfurste. Väldet ska bli stort och friden utan slut över Davids tron och hans kungadöme. Det ska befästas och stödjas med rätt och rättfärdighet nu och för evigt. Härskornas herre lidelse ska göra det. Och slutligen då Mika 5:2. Men du Betlehem i Efrata, så oansenlig bland Judas släkter, från dig ska det ges åt mig en man som ska härska över Israel, en som har sitt ursprung i det förflutna i eviga tider. Och de här människorna då som jag sa, som avses här, hade erkänt och accepterat Messias när han hade kommit. Det var ju inte alla judar som gjorde det, men några gjorde det. Och senare i kapitlet så kommer den här kvinnan att representera alla troende, både judar och hedningar. Och tre andra symboliska kvinnor dyker upp också i Uppenbarelseboken. En kvinna som heter Isabel som symboliserar hedendom.
Och det kan vi läsa om i Uppenbarelseboken 2:20. Men det måste jag anmärka mot dig, att du tolererar kvinnan Isabel som säger sig vara profetissa och som lär och förleder mina tjänare till sexuell omoral och till att äta sådant som offrats till avgudar. Den andra kvinnan som förekommer är den scharlakansröda kvinnan som symboliserar den frånfallna kyrkan. Uppenbarelseboken 17:3-6. Sedan förde ängeln mig i anden ut i öknen. Där fick jag se en kvinna som satt på ett lysande rött odjur som var täckt av hediska namn. Och det hade 7 huvuden och 10 horn. Kvinnan bar kläder av purpur och lysande rött tyg. Och hon var smyckad med guld, ädelstenar och pärlor. I sin hand höll hon en guldbägare som var fylld av vidrigheter och smutsen från hennes sexuella lössläppthet. På hennes panna stod det skrivet ett namn, en hemlighet, det stora Babylon, moden till alla prostituerade och alla skamligheter på jorden. Jag såg också att kvinnan var berusad av blodet från det heliga och från Jesu vittnen. Jag såg på henne med stor förvåning. Det här var då Uppenbarelseboken 17:3-6. Och slutligen nummer 3 då av de här kvinnorna. Lammets brud. Och lammets brud symboliserar Guds folk. Den sanna kyrkan. Där Kristus är överhuvud. Inte den religiösa kyrkan. Det står i Uppenbarelseboken 19:7. Låt oss vara glada och jubla och ge honom äran. För det är dags för lammets bröllopsfest. Och hans brud har gjort sig klar. Och kvinnan står krona med 12 stjärnor. Ja, de symboliserar då Israels 12 stammar. Och det stora underbara tecknet med kvinnan och draken som Johannes såg då avslöjar den mäktiga kraften i konflikten mellan gott och ont. Detta kan verka vara långt borta för oss i våra dagliga liv, intill vi inser att mycket av den dagliga konflikt vi upplever i vårt liv återspeglar Kristus mycket större konflikt mot Satan. Och speciellt tydligt, mina vänner, är detta i den tid vi lever just nu, där ondskan dominerar vårt samhälle, där ondskan, där Satan och hans demoner kontrollerar både politiken, media, underhållningsindustrin, filmindustrin, you name it, allt kontrolleras av Satan. Och om vi då ser på det här i ett större perspektiv så är det den här striden som pågår just nu hos oss på jorden. En slutstrid kan man säga. Och jag säger ju det att det här är inte ett politiskt skede vi upplever just nu, utan detta är ett andligt krig. Och jag vet hur krig fungerar. Jag är officer och jag är också kristen, så jag ser, jag känner i anden naturen av det pågående kriget. Men de flesta människor är helt blinda för det här faktumet. De tror att det går att förändra det här med politik, att gå ut och demonstrera på gatorna. Ja. Och vi som är och står för Kristus och som har tagit emot Jesus Kristus som vår frälsare, vi står emot det onda systemet i den här världen. Vi har till uppgift att avslöja ondskan. Vi har till uppgift att leda människor in i ljuset. Och vi som kämpar med Kristus mot världens ondska, det är vi som är i frontlinjen för det här kriget. Den här striden. Gud hade utsett israeliterna för sig själv, som ni kanske vet. Det står i Romarbrevet 9:4-5. Det är israeliter. De har fått rätten att bli hans barn och få del av hans härlighet. De har fått förbunden, lagen, tempeltjänsten och löftena. De är ättlingar till våra förfäder och från dem härstammar Kristus själv som människa. Han som är över allting. Gud välsignad i evighet. Amen. Romarbrevet 9:4-5. Och den nationen, Israel, hade fött Messias som skulle styra alla nationer med en järnstav.
Uppenbarelseboken 12:5 då. Kvinnan födde nu en son som ska valla alla folk med en spira av järn. Och barnet rycktes bort och fördes upp till Gud och hans tron. Och Saltaren 2:9. Du ska krossa dem med en järnspira och slå sönder dem som lerkrukor. I den här delen av visionen så såg John att den här kvinnan då, Israel, var gravid och håller på att föda Messias. Står de i Jesaja 26:17-18. Som en kvinna som ska föda skriker i födslovåndor. Så var det med oss inför dig, Herre. Vi var havande och våndades, men födde vind. Vi födde ingen räddning till jorden, inga invånare föddes in i världen. Jesaja 66:7-12. Sjung av glädje, du ofruktsamma, du som aldrig fött barn. Stäm upp en glädjesång, ropa av glädje, du som aldrig fött. Den övergivna ska ha fler barn än hon som har en man, säger Herren. Det här var då Jesaja 54:1. Nu kommer Jesaja 66:7-12. Innan verkarna börjat föder hon. Innan födslovåndan kommer över henne får hon en son. Vem har hört något sådant eller sett något liknande? Kan ett land födas på en dag? Ett folk blir till på en enda gång? Ja, Sion föder sina barn när födslovåndorna börjar. Skulle jag vara med fram till förlossningen och sedan inte hjälpa, säger Herren. Skulle jag både tillåta och hindra födelsen, säger din Gud. Gläd er med Jerusalem, jubla över det, alla älskar det. Hylla det med jubel, alla som har sörjt över det. Då får ni dia er mätta vid dess trösterika bröst. Suga och njuta i dess stora famn, så säger Herren. Jag leder dit frid som en flod. Folkens skatter som en flödande ström. Ni ska få dia och bli burna i dess famn och gunga på dess knä. Hosea 13:13. Födslovärkarna kommer över honom, men han är en son utan visdom. När tiden är inne kommer han inte fram till öppningen. Mika 4:9-10. Men varför ropar du nu så högt? Finns det ingen kung hos dig? Har din rådgivare försvunnit? Smärtan har ju drabbat dig som när en kvinna föder barn. Vrid dig i födslovånda, dotter Sion, likt en barnaföderska. För nu måste du lämna staden och bo ute på fältet. Du måste komma till Babylon, men där ska du bli räddad, för Herren ska befria dig ur dina fiendes grepp. Mika 4:9-10. Men du, Betlehem i Efrata, så oansenlig bland Judas släkter, från dig ska det ges åt mig en son som ska härska över Israel. En som har sitt ursprung i det förflutna, i eviga tider. Därför ska de bli övergivna fram till den tid då hon ska föda, har fött. Då ska det som finns kvar av hans bröder återvända till israeliterna. Och Matteus 5:24-8 då. Men allt detta är bara början på födslovärkarna. Ja, när Maria födde sin lilla bebis, Jesusbarnet i Betlehem, så såg hela universum på uppmärksamt. För den här händelsen hade nämligen kosmisk betydelse. Och den här bilden symboliserar också nationen Israel som plågas i århundraden när han väntade på den kommande Messias, befriaren, som skulle förstöra det onda och inleda Guds eviga rike. Ni vet ju om hur det gick med det då. De kände ju inte igen Messias när han kom. Vi skulle visa sig. Uppenbarelseboken 12:3. Ett annat tecken syntes i himlen, en stor röd drake som hade 7 huvuden och 10 horn och 7 kronor på sina huvuden. Och i de här verserna uppträder ett annat tecken i himlen. Denna gången är det inte stort och ett underbart tecken som i 12:1, utan det är ett tecken för draken som bleknar i jämförelse med kvinnans ära.
Och vad Johannes såg var en stor röd drake, alltså som var Satan. Uppenbarelseboken 12:9. Han, den stora draken, den gamla ormen som kallas djävulen eller Satan, som bedrar hela världen, kastades ner till jorden tillsammans med sina änglar. Uppenbarelseboken 12:9. Och Satan har makt över världens riken. Och den makten symboliseras av hans huvuden, horn och kronor. Den här färgen då, som han beskrivs som röd, är kanske inte så viktig för visionen, men det kan dock symbolisera blod. För den röda draken har dödat många heliga. Satan beskrivs i Bibeln som en mördare från början. Johannes 8:44. Ni är barn till djävulen och ni vill göra det som er far vill. Han var en mördare från början och har aldrig gjort något som är sant. För i honom finns inget sant. När han ljuger talar han sitt eget språk, för han är en lögnare och far till alla lögner. Ja, Johannes ursprungliga läsare, då den första kyrkan, skulle omedelbart ha identifierat denna drake som fienden till Guds folk, eftersom sådana varelser nämns av profeterna. Till exempel Saltaren 74:14. Du krossade Leviatans huvuden och gav honom till mat åt öknens varelser. Jesaja 27:1. På den dagen ska Herren med sitt fruktade stora starka svärd straffa Leviatan, den snabba ormen, Leviatan, den ringlande ormen, och döda odjuret i havet. Och Hesekiel 29:3. Säg, så säger Herren. Herren, jag ska ta med dig, farao, kung av Egypten. Du stora odjur som vilar i dina floder och säger, Nilen är min, jag har skapat den åt mig själv. En drake då, eller en leviatan i Gamla testamentet, stod ofta för en kung som motsatte sig Gud och hans folk. Och Satan då är ju en fallen ängel som ursprungligen skapades för Guds ära. Men Satan gjorde då arrogant uppror mot Gud för att han ville bli som Gud istället för att ge Gud ära. Och det är ungefär vad mänskligheten också har gjort. Huvuddelen av mänskligheten har gjort samma sak som Satan gjorde, uppror mot Gud. För att man tror att man äger världen och kan kontrollera den själva. Det är mänskligheten. Och det är ju ett bevis då för att Satan är världens härskare, att de flesta människor i världen tillhör Satan. Och det här varnas då för i första Timoteusbrevet 3:6. Han får inte vara nyomvänd, för då kan han bli högmodig och få samma dom som djävulen. Och det är ju så, om man lever i samma uppror, om man gör samma uppror mot Gud som Satan gjorde, då får man ju samma dom som Satan kommer att få också. Och det är det här som varnas för då i första Timoteusbrevet 3:6. Judas 1:6. Och de änglar som inte bevarar i sin höga ställning utan övergav sitt rätta hem, de håller han fängslade med eviga bojor i mörker fram till domen på den stora dagen. De här fallna änglarna då, de är då fängslade i evigt mörker, står det här i Judas 1:6. Satan då dyker upp först i det tredje kapitlet i den första boken i Bibeln. Gud skapade människor för sin ära och han placerar Adam och Eva i ett paradis som heter Edens lustgård. Och det kan man läsa om i första Moseboken 1:2. Satan då, förklädd till en orm, ledde Adam och Eva in i synden. Och det här kan man läsa om första Mosebok 3. Och det är det här som då skapade den arvsynd som då gör vi alla människor som är födda av en kvinna lider av. Därför att vi blev förslavade. Den första synden som Adam gjorde förslavade alla framtida människor. Romarbrevet 5:12.
Genom en enda människa, Adam, kom synden in i världen. Och genom synden döden. Och så dör alla människor eftersom alla har syndat. Människor är alltså förslavade till Satan, ondskans furste, och tillhör honom så länge man inte själv väljer att lämna denna förslavning. Och det här kan vi läsa om Matteus 12, 22-32. Sedan förde man till honom en besatt man som var både blind och stum, och Jesus botade honom så att han kunde tala och se. Folk blev alldeles häpna och sa, kanske denna ändå är Davids son. Men när fariseerna fick höra det så sa de, han driver säkert ut de onda andarna med hjälp av Belzebul, de onda andarnas härskare. Jesus, som förstod vad fariseerna tänkte, sa då till dem, ett rike där man strider mot varandra går under. Och en stad eller en familj där man strider mot varandra upphör snart att existera. Om nu Satan driver ut Satan, då är han kluven och strider mot sig själv. Och då kan väl inte hans rike bestå. Och om jag driver ut de onda andarna med hjälp av Belzebul, med vilken kraft driver då era anhängare ut dem? Det ska därför bli era domare. Men om det är med Guds ande jag driver ut de onda andarna, då har ju Guds rike kommit till er. Hur kan någon gå in i en stark mans hus och plundra honom på vad han äger om man inte först binder honom? Sedan kan man plundra hans hus. Den som inte är för mig är emot mig, och den som inte samlar med mig, han skingrar. Därför säger jag er, all synd och hädelse kan förlåtas. Utom hädelse mot anden, den är oförlåtlig. Den som säger något mot människosonen kan få förlåtelse, men den som säger något mot den heliga ande kommer aldrig att bli förlåten, vare sig i den här tidsåldern eller i kommande. Första Johannesbrevet 5:19 då. Vi vet att vi är av Gud och att hela världen är under en ondes makt. Och det är ganska tydligt hur skriften då betecknar Satan som världens gud, som härskaren, världens härskare. Johannes 14:30. Jag kan inte säga mycket mer till er, för den här världens härskare närmar sig. Han har ingen makt över mig. Det här är Jesus ord då. Och andra Korintierbrevet 4:4. Den här tidsålderns gud har förblindat dem som inte tror, så att inte de kan se ljuset från evangeliet om Kristus härlighet, Guds avbild. Och första Johannesbrevet 5:19. Vi vet att vi är av Gud och att hela världen är under en ondes makt. Och hans styre, Satans styre, genomsyrar alla områden i den här världen, som jag sa. Och det är så uppenbart idag när vi bara tittar oss omkring vad som händer i världen. Förtryckande, korrumperade och orättvisa politiska strukturer bevisar Satans makt över de politiska systemen i världen. Uppenbarelseboken 12:13. När draken märkte att han hade kastats ner till jorden, förföljde han kvinnan som hade fött pojken. Uppenbarelseboken 13:4-8. De tillbad draken för att han hade gett odjuret en sådan makt. Och de tillbad odjuret och sa, vem är som odjuret? Vem kan strida mot det? Sedan fick det en mun som skröt och hånade, och det fick makt att hålla på i 42 månader. Det öppnade sitt gap för att häda Gud, hans boning och alla som bor i himlen. Det tilläts också strida mot det heliga och besegra dem. Och det fick makt över alla stammar och länder, språk och folk. Alla jordens invånare ska tillbe odjuret. Alla som inte har sina namn skrivna i livets bok, som tillhör lammet som var slaktat sedan världens skapelse. Uppenbarelseboken 13:4-8.
Det här kommer jag återkomma till i nästa video. Då pratar vi om odjuret och den falska profeten. Uppenbarelseboken 18:1-20 då. Efter detta såg jag en annan ängel komma ner från himlen. Han hade stor makt och jorden lystes upp av hans härlighet. Han ropade med stark röst. Det stora Babylon har fallit. Det har fallit. Det har blivit en plats där onda andar bor. Ett tillhåll för orena andar. En plats där orena och avskyvärda fåglar samlas. För alla folk har druckit av vredesvinet från hennes sexuella lössläppthet. Kungarna på jorden har legat med henne. Och affärsmännen på jorden har blivit rika på hennes makt och omåttliga lyx. Sen hörde jag en annan röst från himlen säga, gå bort från henne, mitt folk, så att ni inte gör er delaktiga i hennes synder och drabbas av samma plågor som hon. För hennes synder har staplat på varandra och når ända upp till himlen, och Gud har inte glömt bort det onda hon har gjort. Behandla henne som hon har behandlat er, ge henne dubbelt igen för allt hon har gjort. Blanda dubbelt åt henne i hennes egen blandning. Hon omgav sig med lyx och överflöd, så låt henne nu få smaka på lika mycket plåga och sorg. Hon säger i sitt hjärta, jag sitter här som drottning, jag är inte änka och kommer aldrig att få uppleva sorg. På en enda dag ska därför plågorna drabba henne, död, sorg och hunger, och hon ska brännas upp i eld, för Herren Gud som dömer henne är mäktig. Kungarna på jorden som deltog i hennes sexuella lössläppthet och lyx ska gråta och jämras över henne när de ser röken stiga upp från hennes förkolnade rester. De kommer att stå på avstånd av rädsla för hennes plåga och de ska ropa, ve, ve, du stora stad Babylon, du starka stad. På en enda timme har domen kommit över dig. Jordens affärsmän ska sörja och gråta över henne. För det finns inget kvar som kan köpa deras skepplaster, laster av guld och silver, ädelstenar och pärlor, tyger av linne, purpur och siden, lysande röda tyger, alla sorters välluktande trä, varor och elfenben och dyrbara träslag, koppar, järn och marmor, kryddor, parfymer, salvor och rökelse, vin, olja, fint mjöl och vete, boskap och får. Hästar och vagnar, slavar och människoliv. Den frukt du längtade efter har du gått miste om. All lyx och prakt är borta. Och ingen kommer att finna dem någonsin mer. Affärsmännen som bedrev handel med dessa varor blev rika genom henne. Ska stå där på avstånd och rädsla för hennes plåga. Och de ska gråta och jämra sig. Ve, ve denna stora stad som bar kläder av finaste linne. Och mörkröda och lysande röda tyger som var smyckat med guld, ädelstenar och pärlor. På en enda timme försvann all din rikedom, alla handelsfartygens kaptener och passagerare och besättningar. Ja, alla som inte lever av att segla på havet ska stå på avstånd. Och när de ser röken stiga upp från hennes förkolnade rester ska de ropa, aldrig har väl det funnits en stad som denna. De ska strö jord på huvudet, klaga och ropa, ve, ve denna stora stad som gjorde alla fartyg på haven rika genom sitt överflöd. På en enda timme har allt ödelagts. Men gläd er över hennes öde, du himmel och alla ni heliga och apostlar och profeter, för Gud har dömt henne för det hon gjorde mot er. Ja, till och med den förbannelse av död och sjukdom som Gud uttalade i Eden är resultatet då av Satans verk. Ni är barn till djävulen och ni vill göra det som er far vill. Han var en mördare från början och har aldrig hållit sig till något som är sant. För i honom finns inget sant. Och när han ljuger så talar han sitt eget språk, för han är en lögnare och far till alla lögner. Johannes 8:44. Nästa video så kommer jag gå in djupare på den här striden med Satan. Jag kommer prata mer om Satan. Och
Vi befinner oss i en andlig strid. Vi kristna är i frontlinjen tillsammans med vår Herre. Och aposteln Paulus, han skrev ju detta i Efesierbrevet 6:10-12. Var starka i Herren och hans väldiga kraft. Ta på er Guds vapenutrustning så att ni kan stå emot djävulens lömska attacker. Det är ju inte människor vi strider mot, utan härskare och makter, mot mörkrets världshärskare och mot onda andemakter i himlarymden. Efesierbrevet 6:10-12. Och i nästa video så kommer ni få höra hur det gick för de här världshärskarna. Och där kan vi då se framtiden för den så kallade eliten på planeten, för vad som väntar dem. Och även då framtiden för dem som fortfarande lever i uppror mot Gud. Och som därför tillhör världens härskare, Satan. Men mer om detta i nästa video. Tack så mycket.